Jag ska spela craps. Jag ska spela craps. Först ska jag dra i den här. Stopp. Jag är där. Nej. Snopp. En. Ståndet igen. Ståndet igen. Spinna mer av. Tryck. Ingen vinst. Så ska jag doktor Krebs. Här kommer jag. Här kommer doktor Krebs. Roulette, vad finns det? X6 har vi här. Krebs har vi här. Kom Tintin. Så går jag. Hej tjejen. Hon spelar i fred här. Vi tar Daniel. Daniel då. Tokstånd. Tokstånd här. Tokstånd här. Bättre när tjejen måste stå och spela i fred. Tokstånd. Först ska jag vinna och vinner. Vinner direkt. Först som händer jag vinner. Fan henne. Fortsätt att spela. Dagliga uppgifter. Stånd. Vi fick sjua direkt och vann. Snacka om snabb kreps. Stånd. Jag fick den här, ja. Ståndkugeln. Och nu är jag igen. Passline. Testa den här då. Ståndkugeln. Don't pass bar. Nu kan jag lägga på hardways. Tokstånd. On four. Stopped. On four. Tokstånd. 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 Placebets. Snappstånd. Kukastånd. Det är en tvåa här också. Ståndvinst. Något vann jag i alla fall för jag fick stånd. Får vi se. Kukstånd. Placebets, ja. Jag vann på placebet. Tom.
Crepes från mitt spel. Puckelgud! Nej! Jo. Det vann. Det vann ändå. Från passbar. Står det. Kör en till. Rundstånd. Crapstone. Och bara, hej! Oxon, fuck. Kicka sån, så står det rumpan. Stånd, så kicka. Ja, jag ska se här. Oxon. Stånd. Här har vi sex armar. Big six och big eight. Det har vi här igen. Så mycket. Stånd är väg, och så är det 5. Här är 7. Här är runk. Här är crabs. Så vi, wow! Något vann jag var. Place 9. Står den, vad står det? Fort one. Fyra till en. Fyra gånger. Fem gånger fyra. Jag vann igen. Ses. Spela här. Hon blev rädd. Hon blev rädd att sprang här. Så man. Ja, det var kräps där.